Nej men hej kära följare, nu är det lite senare på dagen. Jag har varit ute på skolan och gjort lite ärenden och lite så. Hämtat personalkort, lämnat riktiga papper och lite så. Och jag hoppas att ni tittat på min tidigare video när jag öppnar en hemlig gåva från Fyndik. I annat fall länka i kommentarfältet på Insta och i hörnet på YouTube. Men i vilket fall som helst, jag fick ett tips från en om den där mina videor där jag gör drickchoklad på Merci är uppskattade. Så då tänkte jag, var en som tyckte jag skulle göra det på hasselnötssmak. Så tänkte jag, men varför inte, jag kan väl prova. Så jag har lite mjölk här. Får vi se, jag vet inte hur lång tid det tar. Ska vi se, ställer några i muggen, jag ska visa er. Ta väl en liten stund innan den blir varm. Men det kan bara den inte bli så varm att man bränner munnen. Ja, jag har även ansvar. Jag är administratör för skolans Instagram den här veckan. Så jag har många konton att styra över. Men det tycker jag är jätteroligt. Jag tycker det är fantastiskt kul att få vara gästadmin. Så jag är jättenöjd. Jag har även varit det för SU, Stockholms universitets Instagram också för lite drygt 2 år sedan då. Våren 2020 när jag hade min praktik där i kommunikation. Men jag hann faktiskt avsluta den precis innan det stora corona-utbrottet, så jag är väldigt glad över det. Men jag tycker sånt är jätteroligt. Så jag är jättenöjd. Se kanske lite till så jag vill inte bränna gommen, det gör ont. Sådär. Men det borde vara klart. De här videorna har blivit ganska uppskattade, så jag tänker man är aldrig fel att prova att göra dem. Oj, nu blev kameran in i. Det är bra att det smälter. Jag ska visa er strax ett ögonblick bara. En som önskade att jag skulle göra med hasselnötssmak, så varför inte? Jo, men det smälter väldigt bra. Så om man vill göra drickchoklad men inte har O'boy eller kakao hemma, så kan man göra det på vanlig choklad genom att bara smälta det. Man måste inte köpa små chokladbomber för det. Jag ska prova att smaka då. Åh, det blev väldigt gott. Passar så här i kalla vintertider. Nej men det blir gott. Smakar som hasselnöt. Hasselnötschoklad med varm mjölk som det. Men det var roligt att prova det hörni. Nej, nu måste jag koda en liten stund. Sitta och programmera en liten stund. Och även trixa lite med skolans Instagram. Ni får gärna gå in på Södertörns högskolas Instagram och kolla. Men vi hörs senare hörni. Ha det jättebra. Hej.